God morgon! God morgon. Nu börjar vi. Alltså det här, det är så jävla gött. Det här blir 40 000 prenumerant specialvideo. För vi har inte bara en 992 med takbox, utan Oskar har ställt upp och satt en takbox på sin GT4. Efter så, mycket tjat. Ja, jag har lurat på det att vi ska dra till Sälen med en GT4. Alltså du är dubbdäck, jag har vanliga däck. Så vi får se vad som blir bäst helt enkelt. Ska vi möta upp med ett kärt ansikte också? Jag kommer filma nu och kör diket. Du, jag vill fan inte åka i något jävla dik. Jag tror jag kommer göra det. Glida ner. Och så ny färg på den också, har man inte sett? Rappar. Den är grå. Den är grå, det är som min andra bil. Ja, jag blev sugen på att göra min grå sen också. Alltså. Vi får se, vi får se. Det var jävligt snyggt. Ja, vi ska lämna dig, Ralle. Du ska upp till Åre. Vi ses upp i Åre om en vecka. Det gör vi. Vi är sannolad. Nej. Det första jag ska göra är ju ringa Oskar. Jo, ska vi inte vinna en adress kanske? Jo, du, jag kom på en sak och det är att jag har inte packat in några stavar. Jag ville inte säga det till dig innan, så att jag... Vi får svänga förbi mitt lager först innan vi drar till Sälen och hämtar på stavar. För jag knäckte en i Österrike. Du är så jävla dålig. Men det blev en bra start och jag vet om det, så han väntar på oss. Nu sa jag, nu blipar jag ut det för jag namedroppar ju vem som ska åka med oss. Men vi drar förbi lagret och sen därifrån kan vi väl slå in en adress. Jävla jävla, det är så tjata på mig och så kommer upp. Stavar. Kanske var därför jag tjatar på dig. Första missionet, klart. Lägg in de här rackarna i boxen. Det är så jävla praktiskt och skönt att ha takbox på sportbil. Alltså, helt plötsligt så blir bilen praktisk. Kolla. Kan vi lägga massa grejer här uppe? Så. Hur är läget? Det är bra. Fan vad taggad jag är för detta, du. Fuck alltså, jag har varit vaken i 3 timmar. Jag har inte kunnat sova som barn på julafton alltså. Du valde den här för att det var bakhjulsdrift, va? Ja. Hur många hästar har du? 510 tror jag. Du har flest? Japp. Det är inte okej. Okay. Alltså, jag har ju testat den lite nu i Stockholm när det har varit lite snö. Ja. Och det har varit kaos. Jävlar. Så jag hoppas att det blir ännu mer kaos i Sälen. Alltså, jag tror helt ärligt att din bil låter bäst. Men jag behöver bli lite så här att det är ganska höga kanter i mitten. Så det är nästan som jag skrapar i under bilen. Alltså du, här är för fan blankig så här. Jävlar vad han sladdar. Fälkan kommer inte ens upp. Kolla Fälkan. Fälkan kommer inte ens upp. Jävlar, det är fan. Jag hade svårt att komma upp. Ja, kom upp. Fan vad imponerande. Jo, men vi stängde av vår traction. Det gjorde inte jag. Nej, jag vet. Så vi sladdade ju hela vägen upp. Nu vill jag bara flika in lite här. Jag vet att det är januari nu och det är den absolut fattigaste månaden på året. Och det är inte nog med alla de här räntehöjningarna som håller på och alla prishöjningar på allting. Så jag förstår om man har en lite stressad ekonomi just nu. Därför är det så bra att den här videon är ett reklamsamarbete med Anyfin. Så tillsammans med Anyfin så tänkte jag ge lite tips till er på hur ni kan skapa de bästa ekonomiska förutsättningarna för 2023. Jag vill därför tipsa om Anyfins app där du kan få en bra överblick på alla dina utgifter genom att se dina fasta kostnader, prenumerationer och dina frekventa utgifter. A och O till en bra ekonomi, det är att få en bra överblick på hur det faktiskt ser ut, vad du gör av med på vad och hur mycket du kommer ha kvar i slutet på månaden. Och jag förstår också att det är många som lockas till att köpa grejer på kredit nu. Och har du kredit eller obetalda skulder så tycker jag absolut att du ska ladda ner Anyfins app och se om de kan hjälpa dig att sänka dina räntekostnader. Helt gratis. Ansökan är inte bindande och du får bara ett erbjudande om Anyfin faktiskt kan sänka dina kostnader. Jag tycker verkligen att det är en no-brainer att sänka dina räntekostnader om det finns en möjlighet. Så kika in Anyfins app, ni hittar länken till dem i beskrivningen och få en bra överblick på din ekonomi och kanske till och med sänk dina räntekostnader.
Så hoppas jag att detta hjälper er att skapa goda ekonomiska förutsättningar nu 2023. Hur gick det för dig egentligen? Nej, jag fick åka runt. Jag började glida ner och typ, jag är taggad på en dalahäst. Ja, den är där, ja. Då har vi kommit en bit på vägen. Nu börjar det bli kul. Hallå, om detta är 40 000 specialen. Alltså fan vad vi är nördiga. Så tryck på prenumerera så att vi kommer upp i 50. För då kommer det ju... Alltså, vi måste toppa det. Då blir det en annan bil liksom. Fortfarande inte lärt dig att man inte vinner ett skit på de där jävlarna. Jag har ju tron att vi faktiskt kommer att vinna ett skit på den här. Ja. 1 miljon. 90, jag har faktiskt chansen att vinna. Om du några... vinner 1 miljon, köper du en Canisa idag? Jag har inte råd med det. Jag vet. Bara, vad kostar en Canisa? Ja, jag ska bara skroppa fram en till miljon. Så har jag en hel. Om du får dem i rad nu är det amazing. Jag tror att du vinner inte 1 miljon. Ja, nu kommer miljon. Jag vinner ju aldrig någonting. Nej. Bara här så är det halt. Du måste typ komma och putta alltså. Okej, okay, jag försöker få tag på Oskar. Jag bara väntar tills det där är min tur. Alltså han sitter ju helt fast. Av alla bilar så trodde jag fan inte det skulle vara du som fastnade först. Vi får boxera mig med GT4. Nej! Men det är väl bara lägga lite grus? Ja, men de hade inget kvar. Va? Ja, men jag använde allt när vi sandade. Så jag bara, man kan inte vara i Dalarna och inte ha grus. Va fan, Dalarna? Ja. Det blir en lång roadtrip. Ja. Vi har fan 4 timmar kvar nu. Har de ingen boxeringslina? Nej, jag tänkte att man kunde ta sand från stangen där borta. Men han ville bara inte säga det. Ja, då gör vi det då. Nice. Oj! Jävla fjantar, håll dig hemma. Så det finns fler ställen att välja mellan. Det här ser inte lovande ut. Vi får nog leta efter något annat. Ja. Ska vi se om Scandic har lunch då? Vad tror du om min rökarfront? Det är så jävla coolt, kolla här. Kan inte laga lite mat och mat? Kan man äta lite lunch här? Nej, vi har tyvärr ingen lunch. Nej! Attans. Då blir det tredje försöket på lunch. Alltså om inte vi får mat här, då är jag ju pop farlig. Jag har ställt för annan här. Där är grunden. Oh, Falus bästa pizzeria. Exakt. Tack så mycket för maten. Tack så mycket. Ha det bäst. Och så kan man parkera rakt utanför. Yeah. Jävlar. Nej, kan du komma och kolla om min diffuser har ramlat ner? Jag kollade i backkameran, det var inga problem. Nej, men du glömde bort vad en trottoarkant där. Jag såg inte, det var en traktor här. Men det är sånt man glömmer faktiskt när man kör för varnarna. Ta inte så långt ner. Nej. Ska vi se om den släpper nu då? Nej, det var ju inga problem, den touchar ju bara. Okej, okay, nu snurrar vi vidare till snöfall istället för regnoväder som det är här. Nu ska vi göra en liten uppdatering till den här vloggen här. Vi hade ju kört, vi stack ganska tidigt i morse för att våran plan var att komma fram när det är ljust ute. Så vi kan hitta på feta grejer med bilarna i ljuset för det är ett tokdump där uppe. Men det har ju ösregnat hela vägen och nu är det 1 grad plus och det börjar bli lite underkylt regn. Och vi kör i 40 på 90 vägar som ni ser här, det är kö. Så det tar sig lite tid. När vi började köra skulle vi vara framme klockan 2, nu ska vi vara framme klockan 5. Nu är det sista backen upp. Jag tror att det är längst upp alltså. Tror du att vi klarar den eller? Går du där uppe? Ja, längst upp. Jag kommer nog fan inte upp där alltså. Den är läskig alltså. Ja, det fanns svårt att bara röra mig här ett tag. Tror du jag kommer upp? Nästan. Vi ser om vi klarar detta då. Springer du efter sen typ? Ja, ja, ja. Alltså jag tycker detta är läskigt. Ja, de står och kollar på dig i fönstret där. Vad fan gör jag om jag börjar glida bak? För jag håller den rakt bara. Om jag glider bak då? Så att du inte svänger. Det var värsta publiken alltså. Jag ser det. Det här är ju skitläskigt. Ja, jag får testa då. Jo, men det här ser ju galant ut. Han har inga problem alls. Han rullar typ upp. Fick värsta
cardiopasset här. Spring efter Emil. Jag kommer upp! Kolla här. Jag har blivit fast och blivit is. Jag får faktiskt inte ens upp takboxen för att det har blivit is på den. Helt sjukt! Dagens älskling. Åh, det här känns så jäkla skönt. Det här är, sen vi kom fram och videon bara avslutades, så har jag bara legat sjuk. Ja, jag fick feber direkt när vi kom fram, så att planen på den här 40 000 prenumerants specialvideon, att den skulle bli svinbra. Ja, det blev ju som det blev liksom. Jag har legat i feber sen vi kom hit, firade nyår med feber. Men igår avtog febern, idag vaknade jag feberfri. Jag hostar lite, jag är lite förkyld, men det börjar gå på bättringsväg. Så nu är vi tillbaka. Äntligen. Äntligen. Ja. Och jag förklarar inte ens varför vi åkte upp igår i varsin bil. Det är för att Vilma var ju redan uppe i Trysil och blev avsläppt i Sälen. Så därför körde jag upp hit själv. Och nu ska vi ner till en sjukt frusen Batmobil som bara har stått stilla och väntat på att köras. Och vi ska göra någonting idag som jag tror kommer bli skitkul. Ja. Vi ska köra skoter. Det har vi inte gjort sen med incidenten. Det känns ju... Jag gjorde det lite förra året i smyg, men du har inte gjort det. Ja, just det. Okej, jag har inte gjort det. Du måste nästan klippa in det. Ja, vi gör det här. Det var helt galet. Ja, så alltså, fan vad läskigt det var. Så jag har sagt, idag... Jag får allt förutom åka på sjöar. Ja. Alltså det är liksom... Jag tror vi slipper det då. Men jag tror att det här kan bli ett problem. För det har varit plusgrader och regn. Och nu är det minus 12. Så det här kan bli lite knepigt. Och öppna. Den är kall. Jävlar, vad fin den var. Den var fastfrusen. Den här ska jag gå och öppna. Okej, jag tror att jag får starta innan vi öppnar det. Jävlar! Så jag tänker att det är ju så låg action det kan bli. Det är ju att köra någonting, så anstränger jag inte mig. För jag vill bli frisk, för att imorgon ska vi köra vidare till Åre i nästa video. Det är som jag tänkte testa kläppen och allting, men jag tror att vi får köra som så. Sådär. Det är inte så mycket man kan göra saker när man blir sjuk. Alltså det är första gången i sommar så är jag sjuk. Och det är såklart man tajmar det här. Jag hoppas ni har förståelse. Jag gör mitt absolut bästa för att kunna leverera ändå. Kolla det här islaget. Det är så skönt att se världen igen. Och få en fin dag att se världen på också. Faktiskt. Lite sen julskum tomtenisse som har vaknat. Se om den är frysen när vi kommer tillbaka. Kolla här, har vi värsta skotrar. Tjena, Fredrik. Emil. Vilma undrar om vi ska köpa någon is. Är det fyrdeskotrar? Jag har en som är strypt som bara 10 hästar. Nej, alltså jag tänkte mer sjö. Sjö. Har vi någon sjö vi kan köra på? Nej, bra. Ja, bra. Då klarar Vilma åka. Jag känner mig riktigt frostig med den här. Åh, jäklar! Så coolt ut. Ska det här då? Åh, jävlar vad snyggt. Vi kör samma. Matchy. Matchy. Jävlar. Jag vet inte, jag har aldrig kvar. Jäklar, ska vi köra snabbt. Det blir kul. Ja, men det är läskigt. Man måste respektera de här... Jag har aldrig kört en sån här skoter. De ser riktigt snabba ut. Ja, de är snabba alltså. De får ju riktigt gulligt ansikte i såna här hjälmar. Varför fick inte du sånt gulligt ansikte som jag? Kolla, jag ser riktigt rund och god ut. Shit, vad kul det här är.
Det går väldigt fort, det är svårt att hinna stanna och filma så här, men det är jävligt roligt. Ja. Vi kör på bra. Ja. Hur tycker du det går? Jo, men det går bra. Nu har jag blivit van med de här kullarna som kommer. Förut trodde jag att jag skulle flyga på varje, men står man upp lite så här så, då funkar. Så är det liksom står bra. Står du lättare, då gäller det bara att du ska ha jämn gas. Ja, men exakt. Ja, det är så kul. När ni svänger, ja. Så luta så mycket det bara går. Ja, okej. Okay. Alltså så, ja. Kroppen. Mm. Ja, du är jävligt duktig. Tack, älskling. Gud, jag kommer vara som träningsök här imorgon. Jag får hålla i. Men det är riktigt snabbt den här nackan alltså. Vi är tillbaka på den grymma skoterturen. Vilma är masterchef som vanligt. Ska vi testa jäkaren med lite lök? Utan socker. Nej. Det är det vi saknar. Men vi bjuds på burgare. Även på lilla chalet. Jag tänkte att jag ska visa hur det ser ut. Tror vi. Tror vi att jag lyckas? Vad tror du, Vilma? Det har inte gått så bra innan. Det ser inte just ut. Men jag vill verkligen ha brasa i nästa boende. Ja. Det är så mysigt. Får jag lära mig att bli lite bättre. Ja, vi bevis. Brasan brann upp. Det är fan minus 20 grader här ute. Alltså. Ja, det var läskigt att vara uppe. Planen var ju egentligen att vi skulle åka bakom bilen idag. Men... alltså jag tror att om jag åker bakom bilen idag när jag precis har börjat bli lite frisk så tror jag att jag kommer bli sjukt sjuk imorgon också. Så det får vi göra i Åre dit jag vill man ska åka i nästa video. Det blev ingen skidåkning här i Sälen. Alltså det är så sjukt att åka hit för 3 dagars skidåkning så får inte åka en enda dag. Ja, det är tråkigt. Alltså jag fortfarande inte åkt med dig, det är så sjukt. Det betyder att vi kommer tillbaka. Ja, det är sant. Eller att vi ses i Schweiz. Det jag känner här är att det finns 2 grejer som kan hända. Det är att det blir sjukt fett. Eller att vi får betala sjukt mycket pengar för att du tar sönder de här rutorna. Ja, jag tänkte faktiskt på det. Det är exakt rätt höjd. Det är en balkong tror jag. Eller? Det här är en balkong, ja. Står den i luften? Alltså det här är stenhårt. Det kommer vara hårt. Vi får stå här och fånga dig om du trillar. Ja. Final and last run. Anton dropping in. He needs the 95 points to take the win. Let's go. Can you do it? Do a backflip. Okay. Fan, det var det sjukaste jag någonsin sett i hela mitt liv. Här ser ni var vi bor. En jäkla massa likadana stugor. 10 minuter från Lindvallen och 10 minuter från Stö. Jävligt nice faktiskt. Nu ska jag gå in och visa er en sjuk house tour. Så här ställer vi skidor som jag inte har fått använda en enda gång. Här går vi in. Nackställen och har glasögon. Det är rätt mycket grejer här från när vi kom hem från skoterturen. Vi har inte riktigt orkat packa in för vi ska ju dra imorgon så vi ska bara packa våra väskor istället. Se vad han åker där ute. Alltså, här har vi ashögt i tak. Kök. Matbord. Brasan. Sen där har vi då balkongen med den kända, världsberömda minirampen. Sjukt kallt ute. Alltså jag överdriver inte om jag säger att det är minus 20. Kolla här, vi ser om vi kan få se hur varmt det är. Så här har vi soffa, loungehörna. Så, här inne har vi toalett. Bajstoaletten. Här har man lagt en del kablar. Det fungerar bra. Trappa upp i hallen då. Bam. Där har vi master bedroom. Här inne har vi master bedroom 2. Tjena Vilma. Tjena, tjena. Okej, nu blir det ett jättelångt outro här. Tänk att Anton också ska få säga hej då bara. Du får visa dina skills i nästa... ja, i nästa video får ni se mig. Eller i nästa video, en annan gång. När blir det? Jag vet inte, vi måste få till i alla fall. Ja, nästa gång kanske blir Schweiz. Det här är faktiskt ett jävligt stora hopp. Fina berg. Visar du gör för du är ändå fin professionell snowboardåkare. Ja. Kör väsk. Så mycket proffs man bara kan bli. Du är så ödmjuk man bara kan bli också. Nej, jag är faktiskt ödmjuk egentligen, men kameran fram och blir nervös. Subscriber, klicka på subscribe. Leave a comment. I'll end it in English. See you tomorrow.